Ska vi klara Sveriges elförsörjning så måste vi ha havsbaserad vindkraft, vi måste ha den snart. Så om jag i ena vågskålen lägger obruten horisont och min utsikt och den andra vågskålen lägger mina barns framtid, så är valet för mig väldigt, väldigt enkelt. Och jag vet att det här uttalandet provocerar jättemånga, men det må så vara, för vi måste börja agera och det är ganska snart. Mm. Han vill göra skånska Trelleborg till Sveriges vätgasstad nummer ett, och han drömmer om en gigantisk vindkraftspark i havet utanför kusten. Det har väckt regeringens intresse bland annat, och vd Magnus Sahlin har därmed satt det stora lilla kommunala energibolaget Trelleborg Energi på kartan. Idag möter ni mannen med de stora planerna här i Radios Play. Välkommen Magnus. Tack så hemskt mycket. Kul att du är här. Ja, underbart att vara här. Har du alltid varit en person med liksom stora planer och drömmar? Mm. Nej, det tror jag faktiskt inte jag har. Jag tror det handlar väldigt mycket om vilket sammanhang du hamnar i. Jag kom till Trelleborg för 2 år sedan, och då hade politiken redan stakat ut en vision, och nu är jag verktyget för att uppfylla visionen, och det känns jättehäftigt. Men Magnus, jag vet att du har en bakgrund inom ja, internationella bolag under en ganska lång tid, och du har sysslat mycket med marknadsfrågor och sådär, kommunikationsfrågor och så. Vad var det liksom när du tog jobbet då på Trelleborg Energi? Kände du att det här vill jag göra? Ja. Det handlar väldigt mycket om att här finns unika möjligheter i Trelleborg. Sverige har blivit 300 meter längre genom att hamnen vi har byggt en ny hamn i Trelleborg. Den gamla var för liten. Färjorna blir fler och framförallt blir färjorna större. Och det är egentligen triggern till hela den stadsomvandlingen Trelleborg står inför. Och där är då vår vätgassatsning en del i det. Och det som triggar mig att ta detta jobbet, det var just alla dessa möjligheter. Det var, vad säger man, stjärnorna står helt rätt. Vi har enorma utmaningar i världen. Vi har en planet som i princip brinner. Kan tyckas överdrivet för vissa, men IPCC senaste rapport ger oss 8 år att vända utvecklingen till att klara 1,5-gradersmålet. Så det är ju verkligen kris. Säkerhetsläget nu med Ukraina-kriget har gjort det ännu mer tydligt. Och det här, vi har en unik möjlighet i Trelleborg att göra en rejäl insats för att göra världen till ett bättre ställe. Mm. Och det kan låta högtravande, men det var triggern för mig att ta detta jobbet. Jag tycker det säljer in det väldigt, väldigt bra tycker jag. Men du Magnus, Trelleborg Energi, om man inte vet vad det är, berätta. Liksom. Hur många förser ni med el och energi till exempel? Trelleborgs Energi är ett väldigt ungt bolag, även om elnätsverksamheten har anor ända tillbaka till 1800-talet. Det låter inte så ungt. Men Trelleborgs Energi fyllde 1 år den 19 april, och det är en sammanslagning av Trelleborgs elnät, Trelleborgs fjärrvärme och Trelleborgs elhandel. Och vi har 17 000 elnätskunder. Mestadels i centrala Trelleborg. Ett annat bolag har landsbygdsnätet, och av förklarliga skäl så är också fjärrvärmekunderna lokalt i Trelleborg. Men sen har vi elhandelskunder över hela landet, men givetvis med kraftig majoritet på Söderslätt, så i södra Skåne, sydvästra Skåne. Men där finns mycket skåningar runt om i landet som vill vara extra lokalpatriotiska och elkunder, inte minst här i Stockholm. Nej, precis, det stämmer. Det finns många Malmö eller Skånepatrioter här uppe i stan, i Stockholm faktiskt. Du har ju sagt att Trelleborg ska bli ledande i Sverige på vätgas. Varför går du så hårt in på vätgas? Vad är det som lockar? Vad är det för möjligheter du ser där? Vätgas är bara en av lösningarna, och det här är otroligt viktigt. Det kan jag inte tillräckligt noga understryka. Vi får inte lov att fortsätta den debatten som förs inom politiken och media där man ställer vätgas mot batteri och vindkraft mot kärnkraft. Planeten är ett sånt allvarligt läge, och även elförsörjningen i Sverige, att vi måste ta tillvara på allt. Vi får inte polarisera det. Men varför vi satsar på vätgas just nu är för att det är den just nu mest attraktiva tekniken för oss. Och det är för att vi har en hamn. Hamnen som vi då har invigt en ny, det gör vi för att andelen lastbilar som kommer in växer något enormt. Idag är det 850 000 lastbilar varje år. 2025 så är den siffran 1,5 miljoner. Och för tung transport så är vätgas överlägset. Batteri
är jättebra batteribilar, men det är kortare sträckor och lättare transporter. Ska vi komma till rätta med utsläppen från den tunga trafiken, då är faktiskt vätgas helt överlägset. Och med tanke då på hamnen, alla fordon som kommer in genom Trelleborg, till det så bygger vi 6000 nya bostäder i den gamla hamnen. Där tittar vi på att göra självförsörjande fastigheter, så med solceller på taket, vätgasproduktion, och så kan du säsongslagra det, dygnslagra och så vidare. Det är ju som är så spännande med vätgas, man kan ju lagra energi. Exakt. Man kan lagra det på ett sätt som inte andra energiformer går att göra liksom. Så är det. Och detta får ju också väldigt positiv, kan få positiv påverkan på elsituationen i Skåne. För visst, där finns förluster, och det är belackarna väldigt noga med att lyfta fram. Där finns förluster i form av värme när du först gör vätgas av elen och sen gör om vätgasen till el igen. Men som i vårt fall, vi har ett fjärrvärmenät. Vi tar tillvara på värmen, i varje fall i den första processen, och trycker ut på fjärrvärmenätet. Och då en mycket, mycket bättre verkningsgrad. Och sen är det då en smällkall vinterdag i februari, det blåser ingenting, då kan det vara oerhört värdefullt att kunna stötta elnätet med el från vätgas. Alltså du gör om vätgasen till el igen. Och det håller vi på att titta på nu i flera projekt och se hur de modellerna kan se ut. Jag är uppväxt i södra Sverige, och alltid när man skulle åka till kontinenten, som det heter, så var det ju Trelleborg. Då tog man Trelleborg, Travemünde-färjan och så vidare. Och där är ju enorma mängder, som du var inne på, lastbilar. Och de här ska ju börja gå på vätgas kanske. Många av dem på el i sig också. Så att du ser framför dig liksom en stor hubb där nere. En stor första kontakt med Sverige där man kan tanka upp bilarna med vätgas helt enkelt. Ja, och det, så är det redan idag. 25% av all import i Sverige kommer in genom Trelleborg. Ja. Så det är Nordens och Skandinaviens största rorohamn. Och här är ju en annan fråga. Nu är det egentligen inte jag som ska uttala mig om det, men jag gör det ändå. Järnvägsnätet, där har vi också en jättepåverkan på att minska utsläppen från transporterna. Vi måste ju förstärka järnvägsnätet också, för det är ju inte bara lastbilar. Det är ju även tågtransporter som kommer in via Trelleborg. Lastbilar som lastas om till järnväg och så vidare. Sen har du ju faktiskt också fått i uppdrag av politikerna då i Trelleborg, din arbetsgivare kan man säga då, att utreda om Trelleborg ska ha en egen vätgasproduktion. Hur sannolikt är det? Jag bedömer det som högst sannolikt. Just nu så är vi i färd med 2 projekt. Ett lite mindre, 5 megawatts elektrolysör tillsammans med ett franskt företag som heter Life. Tittar vi på att få till stånd vätgasproduktionen i den storleken. Och 5 megawatt, det kan jag inte säga så mycket, men det motsvarar ungefär 50 fulltankade lastbilar varje dag. Så det är inte ett helt oävet tillskott. Sen tittar vi även på ett ännu större projekt tillsammans med företag jag inte kan namnge nu, men 2 stora spelare i energivärlden. Och då pratar vi om vätgasproduktion på storleksordningen 100-200 megawattimmar. Otroligt spännande. Det är ju inte det första projektet skulle jag vilja sätta pengar på att det blir av. Det andra, ja, det är ju mer tveksamt, för det handlar ju väldigt mycket om tillgången till ny förnybar el såklart, och det kräver havsbaserade vindkraftsparker, och det är någonting som jag tror hela samhället, vi måste på något sätt tugga i oss det här nu. Ska vi klara Sveriges elförsörjning så måste vi ha havsbaserad vindkraft, vi måste ha den snart. Så om jag i ena vågskålen lägger obruten horisont och min utsikt, och den andra vågskålen lägger mina barns framtid, så är valet för mig väldigt, väldigt enkelt. Och jag vet att det här uttalandet provocerar jättemånga, men det må så vara, för vi måste börja agera, och det är ganska snart. Mm. Och det finns ju då, det många av gästerna som har suttit i den där fåtöljen har ju också uttryckt sin frustration, men även respekt i sig också, för att det är långa och krångliga tillståndsprocesser om man ska då bryta ny mark i Sverige. Men sen har vi också det kommunala vetot då, att kommunerna kan säga nej till vindkraftparker, och det har vi ju sett nu. Det är många ansökningar som får nej. Men varför tror du att det är så? Är det här att man vill inte störas av utsikten och att det kan vara ljud och så vidare? Eller vad är det som gör det? Ja, nu är vi inne på otroligt känsliga områden. Ja. Men
vi duckar inte för de frågorna. 80% av de planerade vindkraftprojekten stoppas. 80%. Samtidigt som vi skriker efter mer el. Vi har haft helt vansinniga elpriser i södra Sverige. Och jag tror att alla och de flesta av de projekten som stoppas av det kommunala vetot. Och alla kommuner tycker säkert att de har de bästa argumenten i världen. Men för mig så det är uppenbart att det fungerar inte det kommunala vetot om 80% av projekten stoppas. Och det är ju allt från ljud till utsikt till djurens insekter, fåglar och så vidare. Så jag tror tyvärr att det är nog bra att det kommunala vetot finns, men bevisligen så klarar vi inte av att hantera det som en nation och då måste vi göra något annat. Sen måste man ju naturligtvis ha stor respekt för miljö och för djurliv och så vidare. Man kan ju inte bara säga ja utan att granska det såklart. Självfallet, men jag tror att och jag vet att jag stångar huvudet mot en vägg och kanske borde hålla tyst. Men för mig så funkar inte det kommunala vetot. Det är bra att det finns i många aspekter, men du nämner här att vi kan inte bara köra över folk för miljöns skull. Men det är just för miljöns skull vi behöver göra någonting. Och jag tror inte, för det har forskningen visat, att den havsbaserade vindkraften, den har överlägsna egenskaper. Den är billig, den är relativt snabb och det blåser betydligt mer ute till havs. Och vi kan lägga dem så långt ut till havs så de knappt syns. Men vi måste komma igång, det måste börja hända saker nu. Nej, det är intressant. Men alltså, sen är det ju så också att den här vindkraftsparken då, om den skulle bli av utanför Trelleborgs kust då, det är ju då också kopplat till satsningen på vätgas, och som vi sa var inne på, vätgas kan man ju då lagra. Men är det här då ett sätt också att liksom trygga eltillgången i södra Skåne? Absolut är det det. Och vindkraftparken i sig, den är ju inte direkt kopplad till vätgasproduktion. Den behövs ju oavsett. Det är ju glasklart. Men jag är övertygad om att vätgasproduktion i kombination med den här eventuella havsbaserade vindkraftsparken, den gör ekonomin ännu bättre eller betydligt bättre för vindkraftparken. För det innebär att när du har låga priser på elmarknaden, då kan du producera vätgas istället för att bara trycka ut elen på nätet. Och jag är helt medveten om att det är mycket teknik som behöver utvecklas för att det här ska liksom fungera 100% kommersiellt. Men det tvivlar inte jag en sekund på att det kommer att vara på plats när vi behöver det. Och det är inte många år till som det måste stå på plats. Nej. Jag tänker på din bakgrund då, när du har jobbat i stora internationella kommersiella företag tidigare då, där man kanske tänker att ja, men där går det undan och där sitter man inte i decennier och utreder och så vidare. Nu har du kommit och liksom är beroende av kommunalt vet och annat och så vidare. Du sitter här nästan studsar i stolen så att säga. Hur hanterar du liksom den där frustrationen, om man säger så? Ja, vi ska inte missförstå mig. För min frustration, det handlar ingenting om det kommunala arbetssättet, utan det stämmer. Jag har jobbat på företag som Eon och Schneider Electric tidigare. Två fantastiskt fina företag. Inget snack om saken. Men jag upplever faktiskt att förändringstakten i Trelleborgs kommun är ännu högre än i de nämnda bolagen. Intressant. Ja, det hade jag inte väntat mig. Men det är mycket det här jag pratar om, att stjärnorna står rätt. Hamnen flyttades. Det är triggern för hela den stadsutvecklingen vi ser i Trelleborg. Staden växer från 45 000 till över 60 000 invånare. Du Magnus, innan vi går härifrån så tänkte jag bara avsluta med att fråga. Railius är ju ett teknikkonsultföretag som befinner sig, precis som ni, är mitt i den här omställningen och så. Hur tycker du vi ska tänka? Hur ska våra konsulter tänka för att vi liksom ska fortsätta vara en viktig del av det här? Ja. Då tänker jag spontant på tre saker. Och jag spar det viktigaste till sist, eller det som för mig är det viktigaste. Men det första är att våga tänka visionärt. Det är ju lätt att försöka lösa morgondagens problem med dagens lösningar. Så ha en kultur där ni uppmuntrar att vara visionärer. Det tror jag är det viktigaste. Eller det tror jag är viktigt. Sen att våga vara breda. Att tänka brett. Och
Idag så hamnar vi väldigt ofta i batteri mot vätgas, kärnkraft mot vindkraft. Och som ingenjörer så tror jag det är lätt att man blir förälskad i sin produkt eller i en viss teknik. Så det är jätteviktigt att hålla emot där. För både politiken och media behöver de här polariserade debatterna, för annars funkar inte riktigt de två forumen. Men vi som, eller ni som då ska leverera lösningarna, måste undvika att gå i den fällan. Sen det tredje och faktiskt allra viktigaste, det är företagskultur. Att verkligen jobba med att ha stolta medarbetare. För det spelar ingen roll vilka planer ni har i hela världen. Ni kan ha de bästa strategierna som finns. Har ni inte personal som står bakom och brinner för era strategier, då hjälper ingenting. Och nu är frågorna så viktiga, nu är liksom insatserna så höga, så nu måste vi lyckas. Spännande. Tack för stor inspiration och lycka till med de här planerna. Det känns som att du ger dig inte från det, åtminstone stora delar av det, på plats. Nej, jag kör hårt till de kastar ut. Sen vi kanske ses 2032. Ja, det är bra. Magnus, du är varmt välkommen hit när du vill. Kul att du vill ha med i Relus Play. Hörrni, hoppas ni tyckte den här intervjun var intressant. Håll utkik. Den här intervjun dyker upp då på Relus Play, men också i vår podd Nytänkarna som finns där poddar finns. Hej så länge! Hej då!